heter da Amanda De Lara og artist fra Norge med foreldre fra Iran. Jeg synger, skriver egne låter for dere der ute. Herlig. Kul å ha deg her. Kan du beskrive din musik med tre ord? Mørk, politisk og rett fra hjertet. Tre ord. Herlig. Och du har blivit lite känd för att vara väldigt så här, betydelsefull musik och ha mycket meningar bakom. Varför känns det viktigt för dig att förmedla det genom musiken? Det är ju för att jag på något sätt har blivit gitt den egenskapen att kunna skriva. Det är min måte att förmedla ting på och därför känns det viktigt att kunna fortelle historier till de som inte klarar att göra det då. Och ja, egentligen därför. Och du är aktuell med din nya singel, Keep Your Dollars. Ja. Kan du berätta vad den handlar om? Keep Your Dollars handlar egentligen i bund och grund om att allt kan inte köpas för pengar. Vi lever i en värld där folk försöker att få oss till att tro det, men jag vill minna alla på att det är inte riktigt. Om du fick åka tillbaka till vilken dag som helst i ditt liv, vilken hade du åkt tillbaka till och varför? Oh my god. Det var ett väldigt intensivt spørsmål. Dagen jag skrev Paper, min första låt. Jag vill tillbaka till den dagen för jag husker inte helt hur det skedde. Jag vill se utifrån vad jag tänkte, vad jag gjorde. Och har du en bucket list och vad hittar vi på i så fall? Jag har väldigt lust att spela på i O2 Arena. Det är bucket list. Coachella. Jag vill öppna en foundation, hvor jeg vil samle inn penger, jeg vil gi det til a good cause. Jeg vil at det skal gå penger hvert år fra musikken til gode formål. Veldig lyst til å lage filmmusikk til en stor film og skuespill. Har du noen kjendis-crush? Kjendis! Vet du, det var en periode jeg var veldig på James Franco. Så pen. Nå er det Michael Jordan. Finns det någon sak här i livet som du inte skulle kunna leva utan? Kanske ett piano? Om du fick bjuda in fyra personer in på en middag, det kan vara vem som helst, vilka fyra personer hade du valt och varför? Gud i malla. Kanye West. Jag vill höra vad han har att säga. Michael Jackson. Nefertiti. Höra vad slags tankar hon har om samhället på den tiden hon levde. Och Lauryn Hill. Hur ser din sommar ut? Min sommar? Ja. Jag ska på massa festivaler, massa konserter. Jag ska spela i hela Norge. Jag ska till upp i norr. Och så ska jag ned och så ja, 20-25 konserter. Kommer man kunna se någonting i Sverige? Inte förlöpig. Men hvis dere vill så kommer jag. Härligt. Ja. Tack. Vad tycker du om sociala medier? Det är lite som det egentligen. Ja. Vad tycker du om snabbmat? Ja. Vad tycker du om dina fans? I love you. Tycker du om att laga mat? Ja. Tidiga morgnar? Nej, det är det. Vad tycker du om att shoppa? Shoppa? Du, det är lite sånt faktiskt. Och den sista, skräckfilm. Det är det. Jag hoppas ni har en fin sommar och att ni koser er massa och att ni lyssnar lite på musiken min. Fortell mig gärna vilken sång du gillar.